Och det förhör med tilltalade Hesham Karim avseende stämningsansökan A, åtalspunkt 13F. Vill du säga någonting själv först eller vill du att åklagaren ska ställa frågor? Jag vill gärna berätta och klargöra för rätten vad som har Varsågod. Hänt. Tack. Det jag vill berätta i alla fall är att hur jag hamnade på World Exchange den 29 maj och vad som verkligen hände på World Exchange den 29 maj. För att rätten ska få en klar bild av det hela så måste jag göra så att jag måste gå tillbaks i tiden till den 19 maj. Den 19 maj så åker jag från Heinehord som ligger en stad, en by strax utanför Rotterdam. Jag beger mig till centrala Amsterdam. Där sammanstrålar jag med en kamrat. Vi går runt på stan. Vi beställer mat, sätter oss vid en kanal, äter och sedan går in till en klädbutik. I den här klädbutiken så hittar min kamrat ett flertalet plagg som han vill köpa. Och inser snabbt att han är kort på pengar. Och han frågar mig efter ett lån på 1000 euro. Jag förklarar att jag säger att det inte är något problem. Jag kan låna han 1000 euro. Och han får 1000 euro och jag säger till han att när han kommer tillbaka till Sverige så vill jag gärna ha tillbaka pengarna i euro. Och den 29 maj så ringer min kamrat mig. Han säger att han har mina pengar. Han säger att de ligger på World Exchange och att han inte hinner dit just då för att hämta dem. Han frågar ifall jag vill ha dem så kan jag gå dit och hämta dem. Jag säger självklart, jag kan åka dit och hämta dem. Min kamrat frågar mig ifall jag skulle kunna göra en tjänst. Jag frågar vad för tjänst. Han säger att det ligger ett kuvert på World Exchange som han vill att jag ska hämta samtidigt som jag är där. Och sen ska han hämta kuvertet om mig vid senare tillfälle. Så jag säger okej, det är inga problem. Jag kan ta med det här kuvertet samtidigt som jag är på World Exchange. Jag frågar han hur det här ska gå till. Ska jag bara gå in där och säga att jag ska hämta 1000 euro ett kuvert? Han säger att jag ska gå dit, fråga efter Adel. Och sedan ringa upp han när jag är där inne. Så efter det så lägger vi på och jag åker till World Exchange. Jag går in, jag hälsar på Zacharias, jag sätter mig och väntar på att bli insläppt. Jag kommer in i kontorsdelen, jag hälsar på Adel, berättar varför jag är där. Och sedan så ringer jag upp min vän och överlämnar telefonen till min vän, eller till Adel. Adel samtalar med min vän, de pratar i någon minut. Sedan lägger de på och jag får telefonen tillbaka. Adel går in i det här bakre utrymmet. Han kommer tillbaka med en påse som är fylld med euro och vill överlämna den här påsen till mig. Jag frågar Adel, vad är det här? Han säger att min vän har tydligen bett han att ge mig den här påsen. Så jag säger att det här är fel. Jag kom dit för att hämta 1000 euro och ett kuvert. Han ber mig då ringa till min vän och prata med min vän. Och jag ringer upp min vän. Jag säger åt han att du, det här är absolut inte det som du sa på telefonen när vi pratade. För det här är inte ett kuvert. Det här är en påse fylld med olika eurosedlar. Så jag säger åt min vän att han får prata med Adel och be han att ge mig mina 1000 euro som jag kom dit för att hämta. Och sedan så överlämnar jag telefonen. Adel samtalar med min vän och jag får tillbaka telefonen ännu en gång. Till slut så plockar Adel ut 1000 euro ur den här påsen. Jag får de här pengarna, lägger dem i min plånbok, tackar för mig och går därifrån. Och det var det som verkligen hände på World Exchange den 29 maj. Och det här är anledningen till att man ska vara väldigt försiktig med de här chattarna. För att här har ni ett exempel. Det står någonting i någon chatt och sen sker något helt annat i verkligheten.
Så det var det jag hade att säga om det här. Och när det kommer till kokainet så har jag aldrig varit på Värmdö. Jag har inte fotat något kokain. Jag har inte testat något kokain. Och jag har inte haft någonting med kokain att göra. Och det var allt jag hade att säga, tack. Och frågan ställer frågor. Du, Hashem, hur kommer det sig att du inte har sagt ett dugg om det här under hela förundersökningen? Ja, för det första så har man ju förhört mig på ett väldigt konstigt sätt. Man har inte ens frågat någonting om det här med den 29 maj. Det man har börjat med att säga är att du har transporterat kokain. Du har organiserat transport av kokain. Du har förvarat kokain. Du har gjort allt som man kan göra tydligen med kokain. Mm. Och då kände jag verkligen att jag har ingen lust att prata med polisen. Mm. För att det är bara falska anklagelser. Och jag sa i alla fall att jag har ingenting med det här att göra. Och jag förklarade att jag är oskyldig. Mm. För det här, vi kan vara ensam om att det här är första gången du berättar den här berättelsen. Det stämmer, ja. Mm. Du, den här kamraten då. Ja. Som du pratar om, som har... Jag har köpt kläder för dina pengar i Holland. Vem är det? Jag vill helst inte prata om några andra. Men varför det? För att det har ju ingenting med saken att göra. Om han har, varför vill du inte ge namnet på honom? Av säkerhetsskäl. Men vad du säger, det är att det enda som har skett är att han har lånat 1000 euro av dig i Stämmer. Holland. Ja. Eller hur? Det är ju det som du säger. Så vad är faran med att lämna ut namnet på honom som kan bekräfta den här storyn? Jag vet inte om han har någonting med det här kokainet att göra eller någonting. Jag vet ingenting. Så att jag vill helst inte prata om någon annan förutom mig själv. Och det jag kan säga om min vän, det är bara att jag säger att det är min vän och ingen annan. Ja, okej. Okay. Så att det är orsaken att du inte vill säga någonting. Ja. Och orsaken att du inte ville berätta någonting för polisen och liksom ställa det här till rätta. För du har ju då, menar du på, det här är ju helt grundlöst. Det här är ju en helt grundlös anklagelse. Men du kände inte behov ändå, om du nu är så oskyldig som du säger. Och så har du suttit häktad sedan mars. Du kände inget behov av att berätta om det här. Och dessutom hela rättegången. Det jag har sagt hela tiden, jag har ingenting med det här att göra. Nej. För du kan ju också påkalla förhör under rättegången och säga, förresten, jag har faktiskt inte fått säga det jag vill berätta. Men det har du inte heller gjort. Jag sparar mig till den här dagen. Ja. Och vad är orsaken då? Att du har gjort det? Vad orsaken är? Varför har du sparat dig? För att en förundersökning är egentligen till för att reda ut vad är det som är fakta, vad är det vi kan utreda. Så varför kommer du med berättelsen nu? Bara så att jag förstår. Du har all rätt att tiga. Men varför kommer den nu? För att det är nu som det verkligen gäller. Okej, det är så du ser det. Du, den här telefonen som flyttas fram och tillbaka mellan Adel och dig i anslutning till att du har varit här på platsen. Vad var det för telefon? Det var min telefon. Det var din telefon. Var det en enkrotelefon eller var det en vanlig telefon? Okej. Och hur kom det sig att du kommunicerade på det sättet? Varför fick luren över? Varför visste inte Adel här från början att du skulle komma och hämta 1000 euro? Det förstod inte jag riktigt. Det vet jag faktiskt inte. Min vän sa åt mig att gå dit och prata med Adel och ge han telefonen. Ja, okej. Okay. Och tanken var att du skulle få 1000 euro. Men plötsligt får du en påse med pengar. 1000 euro och ett kuvert. Min vän sa att det skulle finnas ett kuvert som låg där och 1000 euro. Mm. Hur mycket pengar innehöll den här påsen då? Det vet jag inte, men det var jättemycket pengar i alla fall, så som jag såg det. Och det var euro som innehållet handlade om. Okej. Och den här personen då som du sammanträffade med i Holland, är det Armin Moini? Nej, det är inte Armin Moini. Nej. Är det någon annan som vi har pratat om och namngivit här under förhandlingens gång? Ja, hans namn har inte kommit upp nu. Vad sa du? Hans namn har inte kommit upp, nej. Nej, okej. Okay. Är det samma person som också har bott på hotellet som du har pratat om och Airbnb och som har varit med på dina resor? Är det samma person vi pratar om där? Han har varit i Holland samtidigt som jag har varit där, ja. Men du har ju berättat... Men vi har inte åkt tillsammans, nej. Nej, för du har pratat om någon som du såg till att han fick en bostad på Airbnb genom att han fick använda dina...
uppgifter, och du har beskrivit en person som bodde på ditt hotell, och du har beskrivit en person som reste på dina resor. Är det samma person vi pratar om? Det är en av de personerna, ja. En, så det är flera personer det handlar om här? En av dem som jag har lånat en enkel telefon av vid vissa tillfällen. Okej. Okay. Eller som jag har skrivit från. Du, och det här är din berättelse, att du ska gå dit. Och uppfattar jag rätt, fick du så småningom ett kuvert med pengar? Nej, det var inget kuvert med pengar. Du fick inget kuvert med pengar? Nej, det var en påse. Jag ville inte ta den här påsen. Nej, så att du gick därifrån utan pengar? Mina 1000 euro som jag stoppade ner i min plånbok, ja. Så att du fick det till slut? Ja, exakt. Ja, och var kom de pengarna ifrån? Från påsen. Så han tog ur påsen och lämnade över pengarna till dig? Exakt. Pratade du med honom efteråt hur det här kunde bli så här? Och vad det var för pengar i påsen, eller? Nej, faktiskt inte. Jag uppfattade det bara som att det hade blivit missförstånd och... Du, hade Armin Moini bett dig gå till World Exchange innan? Nej. Så han har inte bett Gård och dig att gå till World Exchange? Nej. Så när det pratas i det här enkrot som är avfotograferat från Mutheder, när det pratas om att bror, kan du ge 240k en kuvert, sen resten lägg ett annat kuvert, ge allt till Gård då? Då är det inte dig. Det är inte du som avses. Det vet jag faktiskt inte. Det är inte jag som har skrivit det här. Och det här får du väl fråga den personen som har skrivit. Så att det är, men det lite... framstår som väldigt märkliga omständigheter. Att samma dag, mellan de tiderna vi pratar om, så kommer en person som Adel kallar för Gårdo till World Exchange. Precis i anslutning till vad chatten handlar om. Tycker inte du det är konstigt? Men det som jag ser, det som står i en chatt och verkligheten, det kan ju bli en helt annan sak. För här är ju två helt olika bevismedel som pratar samma språk. Men det alltid är en tillfällighet. Ja, jag vet inte vem som har kallat mig för Gård eller någonting. Nej. Det är inte jag som har skrivit de här chatten, så jag kan inte riktigt svara på. Mm. Nej, men det är ditt svar. Jag tänker inte pressa dig mer på det. Däremot så tänkte jag höra då. Du var ju sjuk, eller hur? I juni. Ja. Och du fick HV-penin. Är det, kommer inte ihåg vad det var, men någonting. Ja, det står det i alla fall i läkarjournalen att du fick HV-penin utskrivet. Så det kan väl kanske stämma, eller vad tror du? Ja, det stämmer väl om det står det där. Du, då tänkte jag höra, i anslutning till att du var sjuk och fick HV-penin, har du använt Encrot då? Och då pratar vi enkrot losstrack. Jag tror det. Det var vid ett tillfälle där min kompis som bodde i hotellet kom in och sa att hans vän hade fått fel däck. Jag hjälpte en vän till han med ett par däck till en moped. Mm. Och tydligen så var de fel. Och jag skulle reklamera de här däcken när jag blev frisk och förklarade för honom. Okej, så du skulle reklamera däcken, och vad hände sen? Sen hände väl ingenting. Jag... Men vad hände med enkrot? Jag kanske bara var ouppmärksam. Alltså... På vilket sätt använder du enkrot? Min vän som bodde i hotellet kom in i mitt rum och sa att hans vän har fått fel däck som jag beställde, och han ville... konversera med mig, eller vad säger man? För en konversation med mig. Okej, så vad du säger är att kompisen på hotellet kommer in och lämnar över luren så att du kan chatta eller prata, eller... Exakt. Chatta eller prata? Chatta. Exakt. På det här enkrot, och då ligger du i sängen och är sjuk. Exakt. Okej. Så att de här chattarna då, som är i anslutning till den 10 juni. Vet du vilka jag menar? De är intagna på, i PowerPointen på sidan 156. Var finns de annars? De finns annars i... Ja, de finns bland de här som ligger i bilaga Encro. Ska vi lägga upp det på skärmen? Ja, jag kan lägga upp det på skärmen. Jag kan inte säga exakt sidan just nu.
Det är Lost Track som ligger... Inte sidan 156 kan jag säga. Ja. 157 är det. Eller det börjar faktiskt... Ja, det, jag vet inte. Det börjar med... själva börjar med... Det börjar den 10 juni 1758. Och då är det... Då har Midland Leopard bett Lost Track. Tror du vi kan växla i Globen snart? Bra pris. Ja, bror. Jag går imorgon och pratar med han. 1758. Och så säger han, GL är slut. Måste fylla på. Och Lost Track säger, kunde man inte ge SEK? De försöker växla pengarna. Man måste typ växla dem 10,90 idag. Okej, men vi löser det. Ge dig svar imorgon. Och hur var det nu med de här? Har du skrivit någonting av det där? Det där har jag inte skrivit, nej. Och jag känner ingen i Globen som växlar pengar. Okej. Så det här är då din kamrat som har varit boende på hotellet som har skrivit? Ja, jag vet inte om det är han som har skrivit, men jag kan ju... Vad sa du? Jag kan inte svara på om det är han som har skrivit, men det är i alla fall inte jag som har skrivit. Det är inte du som har skrivit? Nej. Och om vi går tillbaka till... konversationen då som jag relaterade till från början egentligen. Det här har inte du skrivit, men hur är det då med, ska vi gå till sidan 47, jag går ur. ...46 ser ut som det, i alla fall om jag tittar på min PowerPoint. Och det är tillägg ner i sidan 157 till och med 185 som det här ligger i. Och då så står det ju så här då den 10 juni. Och då är det Lost Track som kommunicerar med Milk Lobster. Vad gör du, bror? Jag har varit sjuk sängen bara. Var de fel, bror? Fick antibiotika idag, frisk om max 2 dagar. Vi kan lösa allt då. Och det här är 15.32 den 10 juni. Alltså samma dag som konversationen om Globen. Ja, exakt. Och hur var din förklaring där då? Var det du som hade skrivit det här just? Ja, exakt. Det här är angående de här däcken. Det här, är det med Milk Lobster du pratar om däcken? Jag vet inte exakt vem det är, men det är min kompis nära vän. Och jag hade hjälpt han med ett par däck till en skoter. Och det visade sig tydligen att däcken var fel. Okej. Okay. Så att, vänta nu lite här. Så att jag förstår inte. Är det så att... För Milk Lobster är ju Louis Silva Rojas, påstår jag. Jag vet inte vem Milk Lobster är riktigt. Det vet du inte. Nej. Okej. Okay. Det är en dialog här i alla fall. Lost Track med Milk Lobster. Och då menar du på att det här är killen med däcket. Exakt. Okej. Okay. Och det betyder att då heter du... Du kallas för Griff. Är det så? Nej. Så den här konversationen 8 juni mellan Midland Leopard och Daniel Sitsan. Griff home very sick. Got sick yesterday. Det handlar inte om dig. Så det är väl inte bara jag som kan vara sjuk den här dagen. Alltså jag förstår inte riktigt. Är det bara jag som är sjuk? Alltså just vid den här dagen i hela Sverige eller? Mm. Och bara så att jag förstår det hela rätt. Det här är ju 10 juni. Hur var det nu 31 maj? Du har ju fått den frågan. Men nu är det en ny berättelse du kommer med. Som handlar om det här med att du har varit för att hämta 1000 euro. Då är min fråga till dig. Den här som handlar om vattenskotrarna. Hur var det nu? Var det du som hade hyrt de här vattenskotrarna? Vi var ett sällskap som hyrde vattenskotrar. Vad fick du ge för de här vattenskotrarna? Stämmer 6 lax för 3 stycken i 4 timmar? Det minns jag faktiskt inte, men det kommer jag inte ihåg. Men här står det, jag fixade 3 vattenskotrar, bror, imorgon i Gustavsberg. 6 lax för 3 stycken i 4 timmar. Och så är det ditt telefonnummer som används vid bokningen. Vad är det som stämmer och vad stämmer inte då utifrån påståendet från min sida att du är Lost Track här? Jag är inte Lost Track i alla fall. Nej. Jag har använt Lost Track vid några tillfällen, men det är inte jag som är... Nej.
Så det här Swish-numret som är angivet som referensnummer för själva bokningen, är det ditt nummer som slutar på 9049? Ja, exakt. Det har jag svarat på. Mm. Och hur kom det sig då att det användes? Det vet jag inte faktiskt, men jag har ju sagt det till dig att jag har använt Lost Ark, men det här är ju liksom inget brott. Det här berättar man bara att man har hyrt vattenskoter. Ja, och då går vi tillbaka till den 16:e, för där tycker jag fick ett svar som jag inte riktigt förstod. För då är det ju det tillfället att du och Adel träffas på vid Globen ungefär. Och du säger att du får yoghurt till din mamma den här dagen. Yoghurt och ost då? Yoghurt och ost, ja. Och då är min fråga, är det du som har skickat Quality Hotel Globe-bilden den 16 maj 1820? Nej. Och vem är det då? Hur ska jag veta det? Ja, men det är ju då ni träffas. Det följer ju, alltså man kan ju följa dialogen. Hur du sen går över till Enkro och sen hamnar i Ades telefon och du slutar med ett möte där du påstår att man träffat, lämnat över yoghurt och ost. Oh. Vem skulle träffa Adel förutom du? Hur ska jag veta det? Ja. Och sen den här, om vi då pratar om de här två stycken fakturorna som är på inkasso den 26 maj. Där det också finns i notes. Har du någon kommentar beträffande det? Är det du som har lagt in i notes? Särgel inkasso, två stycken, en på 500 och en på 1000. Betala snabbt. Kommer faktiskt inte ihåg det här. Okej. Okay. Och du vill inte lägga till någonting mer beträffande fingeravtrycket i Barcelona på... Nej, jag kommer inte ihåg det. Lost Track. Nej, ordförande, jag har inga fler frågor. Fråga från försvaret. Jag vet inte, åklagaren, har du inga frågor om utvidgande förverkande? Ska jag ta dem eller? Ja, du får jättegärna ta dem. Så jag tänker den här klockan som de vill förverka. Vad kan du berätta om den? Det är min svågers klocka. Det är din svågers klocka? Eller? Jag hade lånat den. Jag hade varit och besökt ett företag och lånat klockan. Jag brukar låna klockor av honom när jag brukar gå på mässor, på besöka kunder. Och... Ja. Mm. Men jag har inga andra frågor, tack. Nej. Står för någon annan? Jag har en fråga. Ja, varsågod, åklagaren. Svågers klocka, säger du nu. Har du sagt för förhör när du fick frågan vems klockan var? Nej, jag vill inte blanda in min svåger i den här utredningen. Det förekommer narkotika, det förekommer grova penningtvätt, det förekommer massa med konstiga saker. Vad sa du under förundersökningen? Du sa att du hade lånat den av en. Jag sa att jag hade lånat av en vän. Och sen pressade polisen mig hela tiden på att vem är din vän, vem är din vän, vem är din vän. Till slut sa jag bara något namn. Och, Men nu känner du inget problem med att berätta om din svåger? Nej, det hamnar väl inte i förundersökningen. Ja, det hamnar ju en dom. Men så att, vad är skillnaden då, menar du, att lägga att det var svågen under förundersökning och att lägga den nu vid domstol? Jag vet inte, det hade väl bara varit hans namn kanske dykt upp eller någonting. Ja, jag har inga fler frågor. Inga fler frågor? Nej, tack. Avslutar vi förhör.